Här gäller att s av t är lika med at upphöjt till 2 minus 5a upphöjt till 2 t. Vilken är den oberoende variabeln? Oberoende variabeln är hela tiden som finns där inuti. Det är den som är jättebra med den här beteckningen. Därför vi ser direkt. Det är den som är oberoende. T. Sen b. Bestäm a så att s av 5 är lika med s minus 1. Så ska vi först bestämma s av 5. Så har vi a. Multiplicerar 5 upphöjt till 2. Minus 5a upphöjt till 2. Multiplicerar med 5. Så har vi nollor. Okej. Hur fick jag noll? Jag har räknat igen. Förlåt. Okej. Så har vi 25a. Minus. Nej, det var inte noll. Det är den som är inte så bra. Så. Okej. Och sen vi räknar dem också. S av minus 1. Så har vi a multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Så tar vi med 5. A upphöjt till 2 multiplicerar med negativ 1. Så har vi a. Så tar vi med, nej, addera med 5a upphöjt till 2. Okej. Och de ska vara lika. Så har vi 25. A, så tar vi 25a upphöjt till 2 är lika med a plus 5a upphöjt till 2. Så minus a där, minus 5a upphöjt till 2, minus a där, minus 5a upphöjt till 2. Så har vi 24a, så tar vi här med 30. A upphöjt till 2 är lika med 0. Så om vi har, den här är ju 24, multiplicerar med A. Den här är ju 30 A, multiplicerar med A. Så har vi A som är gemensam faktor. Så har vi A, utanför parentesen så har vi 24. Ni har gjort det i kapitel 2. Minus 30 A är lika med 0. Så har vi a är lika med 0. Och sen har vi 24 minus 30 a är lika med 0. Plus 30 a där. Plus 30 a. Så den här är 0. Så har vi 30 a är lika med 24. Dividerar med 30. Dividerar med 30. Så a är lika med. Om vi förkortar med 6 då. Så har vi 4 och sen 5 eller 0,8. Så antingen 0 eller 0,8.